välkomna till en andra bullet journal video för den här veckan. Det är ju så att i min förra bullet journal video så börjar jag ju min andra bok för 2020. Det får inte plats med hela året i en bok. Så att det här är min gamla, det här är min nya. Har ni inte sett videon när jag flyttar in i den här nya bullet journalen så kolla in den videon. Jag är så nöjd över hur de här första sidorna blev i den här boken. Jag känner verkligen att jag börjar hitta min stil i bullet journaling. Även om jag fortfarande tar jättemycket inspiration av andra. Jag alltså, tar verkligen ingen cred för det jag gör. Jag har ändå liksom börjat hitta lite hur jag vill ha det och att jag kan börja liksom göra lite så här freestyling själv. För innan har jag tyckt att det var jättesvårt då. Just med att ha en blank sida framför sig och har aldrig gjort det tidigare, då blir det väldigt svårt att kunna vara kreativ med det typ. Så därför har jag verkligen uppskattat att ta inspiration från andra, och jag har varit tydlig med det redan från start att jag tar inspiration från andra. Jag är ingen bullet journal youtuber som exempelvis min favorit Amanda Rachley. Hon är helt fantastisk. Hon kommer ju på så grymma spreads varje månad helt själv. Men jag känner verkligen nu att jag börjar liksom kunna utveckla mig och komma på själv. Liksom att jag tar inspiration och omvandlar om det till min stil och hur jag vill ha det. För liksom exempelvis min stil är ju färgglad. Och jag känner att jag börjar kunna liksom spegla det i min bullet journal också. Men nu då, september. Alltså det här året känns ändå, samtidigt som att det har gått fort, så har det gått jättelångsamt i vissa stunder. Alltså det var för typ några månader sedan, typ 2-3 kanske. Alltså då tyckte jag att dagarna gick så långsamt och jag mådde inte helt så bra. Men nu känner jag verkligen att jag är back on track och jag har haft en jättebra sommar. Och nu denna veckan som har varit så har jag jobbat så mycket. Jag har verkligen liksom kommit tillbaka till jobb efter att ta det lite lugnt nu under semester, sommar liksom. Men i alla fall, nu pratar jag så mycket som jag alltid gör. Men ja, temat för den här videon, alltså det är, jag kände att jag ville göra någonting med så här varm choklad. Jag dricker ju inte kaffe, så man kan låtsas som att det är kaffe om man vill det, men lite varm choklad, drycker, ja, varma drycker helt enkelt. Just för att det börjar ju snart bli lite kallare ute. Jag tror verkligen att jag kommer dricka mycket varm choklad denna hösten. Jag har verkligen fått det, den feelingen. Men för den här månaden så tog jag inspiration, nu ska vi se här, från en sida som jag hittade. Sidan heter Sheena of the Journal. Och hon liksom designar olika spreads som man då kan köpa av henne och använda. Jag lägger en länk till henne i beskrivningen, för att här fick jag jättemycket inspiration. Och då hittade jag en spread som hon gjorde med varm choklad, som jag tog inspiration från för den här framsidan på den här månaden. Och sen såg jag också en weekly spread från henne som jag tog inspiration från och ska testa den här månaden. Jag är så taggad på den, för att det är så mycket roligt att fylla i och sådär. Så ni får hålla utkik nu i den här videon, för att den ser jag fram emot, verkligen. Men okej, nog pratat. Nu sätter vi igång med den här videon. Okej, framsidan så har jag ritat ut en kopp. Vare sig det är kaffe eller varm choklad. För mig är det varm choklad, för jag gillar inte kaffe. Och sen så är det typ med våfflor och lite bacon kommer det bli. Och sen så har jag skrivit september i ett böjt spår. Och jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd måste jag säga med min utveckling med min kalligrafi. För jag tycker verkligen att denna månaden så är jag så nöjd av hur det blev. Här på vänstra sidan så skrev jag ett quote som lyder "Begin each day with a grateful heart." Och jag är väldigt, väldigt nöjd över hur kalligrafin blev där. Och något jag vill säga är att alla material och pennor och sånt som jag har använt i varje video, de har jag numera börjat skriva ut i beskrivningen. Så checka där om det är någonting ni undrar. Men overall är jag väldigt nöjd över hur den här framsidan blev. Jag tycker verkligen att den är liksom lite kärleksfull, varm sida, tycker jag.
uppslag har vi monthly overview. Älskar den här sidan, jättebra för att kunna planera längre fram i månaden. Och du gjorde en massa rutor för alla dagarna och de är 6x6 prickar. Så skrev jag en titel, monthly overview, över. Har även ritat en kaffekopp, en sked och en tepåse. Och så skrev jag också wake up and be awesome. Just den fonten har jag inte gjort tidigare, så det tyckte jag var kul. På högra sidan så har vi gratitude log. Innan så kallade jag den här sidan highlights of the day, men jag tyckte att det blev lite långt och då såg jag att folk skriver så här också, så att då valde jag att skriva det nu helt enkelt. Och till er som inte vet vad det här är för sida, så är det att man skriver ut alla datumen för månaden och varje dag så går man in och skriver det man är tacksam för den dagen eller något roligt som har hänt, och det kan vara stort som smått. Den här moodtrackern är jag väldigt taggad på att fylla i, för då har jag ritat massa olika drycker. Det är kaffekoppar, det är varm choklad, det är ja, vad allt det här nu heter, chai latte, vi har frappes och så vidare. Och de ska jag helt enkelt varje dag fylla i. Så kul! Och så har jag ritat ut färgerna där nere helt enkelt. Och sen den sista sidan för den här månaden, det är ju då min weekly spread som jag pratade om i början av den här videon att jag är så taggad på, för att det finns så mycket roligt att fylla i och dokumentera under veckorna. Och jag tycker att det är väldigt kul att testa nya weekly spreads helt enkelt för att se vad som passar en och ens livsstil helt enkelt. Och den här hittade jag då på chinaofthejournal.com, som sagt länkade i beskrivningen. Då har jag då liksom kolumner för varje dag och även att man kan skriva in vilket datum det är och hur vädret har varit. Även skrivit ut notes, där kan man skriva något positivt quote för veckan eller något annat som man behöver dokumentera. Sen så har vi to-do list med saker jag måste få gjort denna veckan. Jag har även en måltidsplanering. Jättebra, det behöver jag. Jag kan slarva med maten ibland. Så där kan jag verkligen planera och skriva ut vad jag ska äta den här veckan. Sen så har vi en liten box med trackers. Jag har pratat om det tidigare att jag har haft lite problem med trackers och har skippat det i några månader just för att jag känner mig så stressad över att ha dem faktiskt. Men nu ska jag testa lite igen med trackers och då ska jag tracka rida, no spend, vakna 08:30, munskölj och borsta tänder 2 gånger per dag. För jag glömmer ofta på morgonen att borsta tänder ibland. Inte bra. Sen så har vi också en box med next week. Alltså saker som händer nästa vecka som jag måste komma ihåg för att sen nästa vecka skriva in dem när de ska ske. Helt enkelt. Sen ett uppslag som jag ritade till efter att jag hade filmat den här videon. Det är en ekonomisida och jag tog en bild på den så att ni ser den här. För att jag vill verkligen tipsa om den, för att jag är så nöjd över hur den blev. För att jag har länge funderat på och har velat göra en sida som har med min ekonomi att göra. Men när jag typ letat inspo så har jag inte riktigt hittat någonting som passar in mig och hur jag vill ha det. Så att nu satte jag mig ner och ritade en sida och här har vi den helt enkelt. Nu har jag blurrat för lite för jag redan börjat kommentera. Men jag har skrivit in inkomst, utgifter och sen så i slutet av månaden så kommer jag se då hur mycket jag har sparat. Sen har vi en ruta där jag har skrivit ut alla mina månadsräkningar som är alltid samma varje månad. Sen under det har jag ritat ut alla dagar i månaden i boxar. De är 2x2 prickar. Och det är helt enkelt en no spend plan för mig. Sen på höger sida så har jag en expenses tracker där jag kan skriva ner allting som jag har handlat under månaden för att ha koll på det helt enkelt. Och då har jag delat in det i olika kolumner med datum, beskrivning och pris. Skitnöjd av den här sidan, så bara ett tips sådär. Och det mina vänner är alla sidorna för september månad. Jag tycker verkligen att allt hänger ihop så fint med färgerna och som sagt att det verkligen är min stil och också att jag har kunnat ta inspiration men också omvandla det till något eget. Det är jag väldigt glad över att jag har börjat kunna göra.
Men ja, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!